Idag har vi samlats här för att iranska ambassaden i Stockholm har börjat provocera och genom att öppna lokala konsulära tjänster i Malmö till exempel. Tidigare har de gjort det i Göteborg. Vill de utveckla sitt spionagenätverk mot iranier, flyktingar och asylsökande i Sverige. Vi vet samtidigt att Sverige har utvisat 2 iranska diplomater för spionage mot iranier. Samtidigt står polisen här och försvarar de spioner som är utklädda till diplomater och här inne idag. Iranska ambassaden representerar en regering som står för mord, fattigdom, förföljelse av politiska fångar, förföljelse av kvinnorättsaktivister, förföljelse av fackliga arbetare, förföljelse av studenter, intellektuella, författare, journalister. Samtidigt som journalister i Iran fängslas utnyttjar de demokratiska rättigheter i Sverige för att spionera på flyktingar. De är ute efter de flyktingar som har kommit till Sverige, har lämnat förföljelsen i Iran och försöker ha en fristad i Sverige. Men inte ens detta kan vi ha i Sverige om de kan göra det som de gör här inne idag. Då. Vi vet vad resultatet av detta blir. Mer spionage mot flyktingar, splittringen av flyktingar här. Många kommer att bli rädda för att komma ut i det offentliga rummet. De blir isolerade, kommer att må dåligt och sen tvingas de åka tillbaka till Iran. Så, tack. Jag kom här därför att jag vet islamiska regimen vad gör i Iran. De terroriserar, de torturerar, de slår folk, de avrättar folk, de gör allt mot folk, allt som man kan säga. Jag är Ann-Sofie Jakobsson och jag är ordförande för Iransk-Svenska Solidaritetsförbundet. Och jag är här tillsammans med föreningsmedlemmar idag för att visa att iranska regimen är inte välkomna i Malmö. De är kända för sina terroristbrott och de provocerar oss ytterligare genom att hyra lokaler i Folkets hus. Inte nog med den terrorregimen som bedrivs i Iran med Ahmadinejad i spetsen, så väljer de även att utvidga sin regim till Malmö och samtidigt hyra Folkets hus som är arbetarrörelsens hus. Och vi arbetare i Malmö och i Sverige, självklart så ställer vi oss bakom de som har varit utsatta för tortyr. Jag heter Faride Arman och jag är ordförande för en kommitté för försvaret av kvinnorättigheter i Iran och vi och iranska arbetarkommunistiska partiet och iranska flyktingrådet, när vi har tagit reda på att skulle komma några personal från ambassaden, iranska ambassaden till Malmö, vi organiserade en demonstration här framför Folkets hus. Vi kontaktade Folkets hus ledning och pratade med dem. Jag själv pratade med Eva som är chef här. Jag sa, hyr ni ut till nazisterna, till fascisterna, om ni vet? De sa, nej, vi gör inte. Jag sa, varför ni hyr ut den här lokalen som tillhör folket? Varför hyr ni ut till fascisterna, terroristerna som är välkänd i hela världen? De begår tusentals avrättningar i Iran. De är avrättade till och med barn i Iran. Och de representerar inte folket. De representerar de är fiender till folket i Iran. Och istället att västvärlden och hela folken i Europa och hela världen måste stödja folkets kamp för frihet, för att bli av med en sån barbarisk regim, en sån som behandlar folk på en verkligen en
barbariskt sätt och avrätta folk. Ingen rättigheter folk har. Varför du kommer hit idag? Jag har varit till Sverige på grund av att jag på mitt land hade problem med politik. Jag har protesterat på grund av att jag har rymt till Sverige. Och jag vill inte att mitt land kommer till Sverige och också samma. Gör så. Har du blivit torterad i Iran? Ja, jag har gjort. De har gjort till mig, ja. Har de arresterat dig också? Ja, ja. De har gjort på mitt ryggen. De har slått på mitt ryggen så många. Jag har fått också, jag har lämnat på min advokat också. Menar du att du har blivit piskad? Ja, ja. Okej. Ja. Vill du säga någonting? Vad vill du? Vad önskar du att borde bli? Önskar du att det blir? Jag hoppas att i alla fall det slutade snart det problem på mitt land och det slutade problem på mitt land och det är mitt land också samma som Sverige till exempel eller något annat land. Alla kan bo tillsammans, fri och friland.